Den person som ni ska träffa nu, det jag vet om henne, det är att hon vet att barn vet en massa andra saker än vad vi vuxna vet. Så plats på scen för Helena Hemmingsson från Hälsouniversitetet i Linköping. Ja, jag ska bara säga att det är så väldigt, väldigt roligt att vara här och se att så många är intresserade av det här. Jag heter alltså Helena Hemmingsson och kommer från Linköpings universitet. Jag är professor i arbetsterapi där. Och jag har hållit på, hör ni? Det är det första. Är det bra? Ja. Och jag har varit intresserad av just det här ämnet när det gäller barns perspektiv. Sen ungefär mitten av 90-talet. Då var inte intresset jättestort. Och nu så ser jag att det är så stort och det känns så värmande. Så jag vill verkligen tacka för att jag blivit inbjuden till det här och få vara med om det här tillfället. Men samtidigt är jag lite nervös måste jag säga. För jag höll den här delar av den här föreläsningen för en grupp studenter i veckan. För jag tänkte att det kan ju vara bra. Det handlade om delaktighet och barns perspektiv. Då kan vi ta det utifrån barns perspektiv. Och sen när jag hade pratat klart och sådär så frågade jag då om det var någon som ville ta upp någonting och någon som ville diskutera någonting och sådär. Och då var det en av de lite äldre studenterna som räckte upp handen då. Ja. Och så sa hon, ja men hör du, så jag tror i alla fall inte att barn kan bestämma. För de vet inte vad som är bäst för dem. Och då kände jag, oj, men det är ju inte det som jag vill säga. Så därför börjar jag med att säga till er att det är inte det jag vill säga. Utan jag vill säga att det är viktigt att vi tar med barns perspektiv också. Precis som de vuxna. Så det ska ni tänka på. I allt vad jag kommer säga framöver. Att det liksom handlar om att få med barnens perspektiv och vad de tycker också. Och det är det vi har glömt förut. De vuxna har vi alltid haft med oss. Mm. Just det, nu ska jag öppna den här också. Ska vi se. Avsluta. Just det. Den forskning som jag har hållit på med sedan mitten av 90-talet, den handlar väldigt mycket om barn. Alltid från barns perspektiv. Och väldigt mycket om barn med funktionshinder i skola, inkludering, samarbete med habilitering. Den typen av frågor har det rört sig om i stora drag. Och det har här fått titeln då barn vet andra saker än vuxna. För det gör de verkligen. Och att man måste våga fråga om skola och habilitering. Och det gäller ju självklart alla andra områden också då. Så här hade jag tänkt mig lägga upp den här stunden som jag ska prata då. Dena lite kort om förändrad syn på barn. Sen tänkte jag prata lite om barnperspektiv och barns perspektiv. Jag tänkte berätta lite grann om ett frågeformulär som jag har utvecklat. Som handlar just om hur man tar tillvara barns perspektiv och lite erfarenheter runt det. Som handlar om barns delaktighet vid bedömning och insatser. Sen tänkte jag gå in på forskningsläget lite grann och bara ta lite exempel sådär. Jag pratar om samstämmigheten mellan barn och vuxna. Vad vet man egentligen om det? Hur lika tycker barn och vuxna egentligen när man frågar samma frågor om barnen? Och sen så slutligen då lite konsekvenser då för arbetet med barn. Vad betyder det här egentligen då? Mm. Jag skulle vilja säga det här att vi är här idag. Det är ju utifrån att det finns en förändrad syn på barn egentligen, eller hur? Och jag skulle säga att det här med att vi börjar se barnets rättighet, om vi tänker barnen som en marginaliserad grupp, en grupp som inte haft så stort inflytande förut, så skulle jag säga att det är egentligen en del av en stor demokratiseringsrörelse som kanske började med medborgarrättsrörelsen, afroamerikanernas lika rättigheter, kvinnans lika rättigheter. Sen kom handikapporganisationerna efter, eller hur? Och sen kanske sist av allt barnen. Och det kanske först nu som vi börjar se barnen som individer, att barnen har rättigheter. Men också att barnen behöver ett särskilt skydd, ett särskilt juridiskt ansvarstagande från samhället just därför att de är kanske just en svag grupp jämförelsevis med många andra. Och vi har ju barnkonventionen som kom 1989 och sen har vi faktiskt en speciell barnombudsman som kom i början av 1900-talet som är tillsatt just för att se till att den här barnkonventionen efterlevs.
Tittar man då på hälso- och sjukvård, socialt arbete, skolan också skulle jag vilja säga, så kan man ju säga att där har det varit liksom, trenden av det här har funnits det här med brukarmedverkan, eller hur? Det är liksom egentligen barn av samma rörelse. Och började med de vuxna skulle jag säga och har väl droppat ner nu så småningom att också gälla barnen. Att vi försöker titta på det på samma sätt. Och då skulle jag vilja ta upp en pionjär faktiskt. För det är roligt att det finns pionjärer inom alla områden. Och det här är en amerikansk psykolog. Han heter Carl Rogers. Så ni som är psykologer här idag, ni kanske känner till honom. Han levde mellan 1902 och 1987. Och 1939 så skrev han en bok som heter The Clinical Treatment of the Problem Child. Och det handlar om att man måste ta tillvara barns erfarenheter och barns perspektiv. Han jobbade som psykolog på ett behandlingshem för barn. Och han märkte att, som det var där då, att föräldrarna tog dit barnen. Och så kom föräldrarna dit och talade om vad föräldrarna tyckte att de skulle göra med barnen. Så att barnen skulle fungera bra igen. Men han märkte att det där blev aldrig något bra. Förrän man började lyssna på barnen också. Varför de trodde att de var där. Vad de tyckte som behövde förändras. Det skrev han alltså 1939. Och det roliga är att den boken, The Clinical Treatment of a Problem Child, det är den som sen i sin tur inspirerade medborgarrättsrörelsen till att kämpa för rättigheter. Och som sen nu, ganska många år senare, har kommit tillbaka igen, ska jag säga, till barnen. Men det började faktiskt med barnen, att vara deras erfarenheter man skulle lyssna med. Så det är pionjären. Ja. Grundläggande när man pratar om det här ändå, bara som en utgångspunkt, är ju just det här ojämlika maktförhållandet som finns mellan barn och vuxna. Eller hur? Det är ju någonting vi aldrig kan komma ifrån. Barnet är ju helt beroende av sina vårdnadshavare från början, den vuxna. Och barnet är mottagare av vård och omsorgheter. Och vuxna har mer kunskap, mer erfarenheter, alla sådana saker. Och de flesta vuxna är också djupt engagerade i sina barn. Det ska vi inte glömma. Och de flesta vuxna vill ju faktiskt sina barn det allra bästa som de kan få i världen. Men å andra sidan, tittar vi på barnen då, så är barn lojala. Klagar inte självmant. Bristande erfarenhet om att det finns alternativ. Och att det kan vara annorlunda. Och man tror vuxenvärlden om gott väldigt ofta. Men samtidigt så har man egna erfarenheter av att se på världen. Och om vi tar tillvara den här erfarenheten så kan man faktiskt få ny kunskap. Därför att barn vet andra saker än vuxna, vilket jag kommer komma tillbaka till. Och det ger ett bättre underlag för beslut. Och då återigen, det är ett bättre underlag för beslut att både ha med föräldrarnas perspektiv och barnets perspektiv. När vi pratar om barnperspektiv, eller hur? Jag tror att alla som sitter här i salen säger att ja, men jag har ett barnperspektiv. Och det är väldigt viktigt. Ett barnperspektiv handlar ju om att man ska utgå från barnet och barnens bästa i alla olika typer av beslut. Eller hur? Och det kan ju handla om sådana saker som samhällsfrågor till exempel. Att man ska ta upp ett barnperspektiv när det handlar om hur man planerar ett bostadsområde. Man ska inte bara ta upp föräldrarnas perspektiv och behov av parkeringsplatser till exempel. Utan också barnens bästa, kanske utrymme för lek eller vad det nu kan vara för någonting. Att ha ett barnperspektiv i alla frågor. Men det är ju inte samma sak som barns perspektiv. För ett barnperspektiv utgår ifrån vad vi som vuxna och den kunskap som finns och den erfarenhet som finns samlat är bäst för barn och barns utveckling. Ett barns perspektiv, det är ju det barnet själv tycker om någon fråga. Det barnen säger om någonting. Och det är det här som jag har varit intresserad av allra mest. Det är barns perspektiv på olika saker och ting. Och tittar man då på barnkonventionen så kan man säga att barnets bästa ska komma i främsta rummet. Det är barnkonventionen artikel 3. Och så har vi barnkonventionen artikel 12 som säger att varje barn har rätt att uttrycka sin mening och höras alla frågor som rör henne. Och det ska beaktas i förhållande till barnets ålder och mognad. Så bägge de här två delarna finns ju med barnkonventionen. Plus mycket annat, självklart. Men det är viktigt att komma ihåg att det inte riktigt är samma sak. Om vi tittar på den här bilden till exempel så kan man ju tänka sig att från ett barnperspektiv så kan man säga att det är väldigt viktigt att barn får nyttig och näringsriktig mat, eller hur? Det är faktiskt väldigt viktigt, det ska de ha på förskolan och skolan. Men skulle man fråga barn om mat, då kanske de skulle säga någonting helt annat. De kanske skulle säga att jag tycker om korv, jag tycker om glass, jag tycker om pizza. Och det man kan lära sig av det kanske är att de säger, det de säger, budskapet, det är att de vill ha god mat.
så skulle man ha ett barnperspektiv som också tog med barnens perspektiv, så skulle det bli nyttig, näringsriktig och god mat, eller hur? Så det här barnperspektivet tillför någonting. Nu är det här ett väldigt enkelt exempel. Men det finns många andra som jag kommer komma tillbaka till. Därför att barnperspektiv, om man tänker på det, vad som är barns bästa, det har ju varit så himla olika i olika tidsepoker. Det är ju inte som att det är satt i sten, utan beroende på vilken land, vilken kultur, vilka vuxna det är, så tycker man att barns bästa är helt olika saker, eller hur? Om vi går vidare så kan man säga, ja men tar man med barns perspektiv när det gäller insatser till exempel i habiliteringen. Det här är bara ett kort exempel från en studie som jag har gjort. Och då frågade vi barn om hjälpmedel som de hade i skolan. Det var lite mer än 20 barn och de hade tillsammans, som ni kan se här, 125 hjälpmedel. Men vi frågade inte bara dem vad de använde och inte använde, utan vi frågade också vad ville de använda och vad ville de inte använda. Och då kan vi se att de ville inte använda 36 stycken. Och de ville inte av de 36 stycken så var det 11 som de använde i alla fall, fast de inte ville. Och tittar vi här då på använder inte, så ser vi att det är 52. Alltså det är faktiskt nästan 2/3 som man inte använder. Det är ganska dyrt det här, eller hur? Så det här är inte bara någonting om vad barnen tycker, det är också någonting om hur vi ger insatser till barn som får konsekvenser och kostnader. Och tittar vi här då, så säger de att de vill använda 27 av dem som de inte använder. Väldigt konstigt. Ja. Och det berodde på en mängd olika saker faktiskt. Men det vi kan se här då, det är i alla fall att barnen använder ju inte precis de hjälpmedel som de själva tycker att de skulle vilja använda. Utan det är många andra saker som påverkar det här. Och de hade inte särskilt ofta själva varit med och bestämt om vilka de skulle använda och när de skulle användas. Då försökte vi gruppera det här lite grann och tänkte, jaha, är det något särskilt? Kan vi se något mönster här då? Och då tittar vi på typ av hjälpmedel. Och då kunde vi se att när det gällde sitta och stå, hjälpmedel för sitta och stå, jag tänker på det här exemplet som flickan tog här i filmen, det var ett sånt typiskt exempel. Där var det 24 stycken, de använde 15, men de ville bara använda 11 av de här 24, mindre än hälften. Men tittar man då på hjälpmedel för skriva och läsa, det här var ju skolan, och då kan man tycka att skriva och läsa, det är faktiskt väldigt viktigt i skolan, skulle jag säga. Det är viktigare än sitta och stå kanske till och med. Där hade man 36. Men man använde bara 16. Men man ville använda 28. Ja, det här tycker jag ger ett litet exempel på att det är inte som så att barn är med och bestämmer. Även om vi har den här goda viljan och vi tänker. Och jag tror att väldigt, väldigt mycket av det vi gör är utifrån ett barnperspektiv. Men vi glömmer att ta med barns perspektiv. Vad de tänker och tycker. Ja, så kommer vi till den här frågan då. Går det att fråga barn? Och det är ju förstås självklart att det går att fråga barn. Men gör vi det, så att säga? Nej, jag skulle vilja säga att det har vi kanske inte gjort. Vi tror att vi gör det. Vi tänker att vi gör det. Men det är väldigt, väldigt svårt. Alltså det är väldigt, väldigt svårt. Vi är vana att prata med vuxna. Vi är inte vana att fråga barnen. Det är liksom en av de här sakerna. Och upprinnelsen till det arbetet som jag började med någon gång i 90-talet, det var det att jag upptäckte att det var så en himla stor skillnad mellan det som habiliteringarna, vuxna sa runt barn som kom till den här skolan jag arbetade på. För jag arbetade på en skola, ett riksgymnasium för barn med rörelsehinder. Och dit kom det massa ungdomar då från hela Sverige. Och sen så pratade man med dem och sen ringde vuxna och det var något helt annat. Så här var ett typiskt samtal. Jag pratar med ungdomen först och frågar, har du några hjälpmedel eller någonting du behöver? Där. Nej, det var ingenting. Nej, fint. Bra. Sen efter ett tag så ringde någon vuxen, till exempel sjukgymnasten från Småland i det här fallet, som ringde och sa, jaha, men hur är det nu? Har Karin fått sin stol nu? För den är jätteviktig för henne, den här stolen. Den är otroligt viktig för henne för att den lyfter upp hela hennes kropp. Hon kan skriva bättre, hon kan sitta bättre. Och vi har lagt ner stor möda på just den här. Har den kommit? Nej, men jag pratade med Karin nyss. Hon hade ingen. Hon sa att hon sa, va? Ni måste gärna se till att den kommer. Den är jätteviktig. Då går jag tillbaka till Karin och så sprätter det här då.
vad de har sagt. Och då säger hon, ja, jo, den, jo, jo, det är klart, men jag vill inte ha den. För om jag har den där stolen i klassrummet, då hinner ju inte jag ut. Då måste jag ju få hjälp med att gå till rullstolen. Och när jag gör den där förflyttningarna, då är alla andra kompisar borta och försvunnit ut på rast. Och jag blir ensam kvar, så därför vill inte jag ha den. Ja, det här var två olika perspektiv på samma sak. Jag tycker bägge var väldigt viktiga, eller hur? Vem kan säga vad som är det viktigaste? Att hinna ut med kompisarna? Eller är det att ha den här bra sittställningen? Tar man med bägge de här två delarna så kanske man skulle kunna ha löst det här på ett annat sätt än vad man gjorde i det här fallet. Och det som händer, det är ju bara det att barnet och ungdomen, de struntar ju i det man säger. Om de är tillräckligt gamla. Det blir ju inget annat resultat. Och utifrån det här då så tänkte jag, alltså det här var något systematiskt, det hände gång på gång på gång på gång. Så tänkte jag, man måste kunna göra det på något annat sätt. Och på bilden här så ser ni ett faktiskt frågeformulär, ett intervjuinstrument som jag utvecklade då och hållit på med delvis då sen dess. Och det här utgår då från det ungdomarna säger, så det är det som är nytt. Det kom i början av 90-talet. Jag tror faktiskt inom mitt område så var jag nog först med att överhuvudtaget ha ett instrument där man frågade barnen. Och nu sitter ni ju så här från massor med olika områden. Och jag är jätteintresserad om någon efteråt kan komma till mig och berätta att ni inom ert område har haft något sån här liknande frågeformulär där man har tagit reda på vad barn behöver som har utgått från barnperspektiv. Det vore jätteroligt, för jag känner ju inte till alla andra områden. Mm. Och det här handlar om, just det ska jag säga, det här är ju inte bara Sverige. Det här behovet finns ju naturligtvis utomlands också. Som ni kan se här så är det några exempel på att det är översatt till mängd språk. Jag tror det är översatt till mer än 10 språk nu. Och det har använts alla möjliga mystiska sammanhang. Dels för att ta reda på, som jag tänkte på, vad barn tycker om saker och ting i skolan. Men också för att ta reda på, ja, inför till exempel Jorgen var det, så skulle man börja. Helt plötsligt skulle man ha inklusion, den man aldrig haft förut. Och då för att ta reda på vad barn tyckte var viktigt när det gäller de frågorna. Så använder man det här för att kunna fatta politiska beslut sen. Sådana saker. Så det används på lite olika sätt. Jag har gjort psykometriska studier och sådana saker, men det går jag inte in på alls här nu. Utan bara lite själva idéerna bakom. Och det är alltså klientcentrerat. Nu går jag tillbaka till det där brukarmedverkan, klientcentrerat som jag börjar med. Och det här är ett sånt då som jag tänkte att pröva. Går det med barn? Det går ju med vuxna. Varför skulle inte kunna gå med barn? Och så prövar vi det. Och det man undersöker här, det är egentligen den sociala och fysiska miljön i skolan. Och vilka anpassningar barn och unga själva tycker att de behöver. Det är vad det handlar om. Det jag gjorde då, det var att jag gick tillbaka till den här klientorienterade rörelsen. Och sen tänkte jag, de principer som finns för klientorienterat arbete i allmänhet, kan man använda dem på barn? Så jag bara lyfte ut det och så satte jag in ordet barn istället. Och då blir det att utgå från barnets värderingar. Jag tar bara några nu. Stöd barnet att identifiera behov från sitt eget perspektiv. Och den här är viktig. Underlätta för barnet att arbeta mot mål som de anser vara meningsfulla, även om terapeuten tycker annorlunda. Och respektera barnets eget sätt att anpassa sig till omständigheter och att utveckla förändringsstrategier. Men också det sista kanske, tillhandahåll information som hjälper barnet att göra medvetna val. För det är en stor skillnad mellan barn och vuxna. Barn har mindre erfarenheter i allmänhet. Mm. Så då försöka tillämpa de här principerna på barn. Och det här vill jag bara visa att det som sen blev liksom lite, jag ska inte läsa det här på något sätt, men här i den här delen, det var den då som var provocerande kan man säga. För här i slutet så är det barnet själv, ungdomen själv, som ska bestämma utifrån ett samtal, ett öppet samtal där man går igenom olika områden. Så är det barnet själv som ska bestämma om de behöver nya anpassningar eller inte. Ja. Prövar jag det här? Och så här sa man ju då, förstås. Nej, men det går inte att fråga barn alltså. De har ingen insikt, de är omedvetna om sin problematik. Och särskilt barn med funktionsnedsättningar, de är särskilt omedvetna om sin problematik. Men de förstår ju inte vad det innebär för framtiden. De kan ju inte prata med barn om det. De kan ju tycka saker och ting, men vad innebär för framtiden? Andra sa, det är ointressant, det är inte tillförlitligt. Varför ska vi fråga barnen för? Och sen den kanske viktigaste frågan, den som vi alla oroar oss mest för. Men vad ska jag göra om jag eller föräldrarna tycker annorlunda? Vem är det som bestämmer egentligen?
Eller hur? Det är den som liksom, frågan som ligger i botten på allting. Och tittar man på internationell forskning så är det precis likadant i alla länder. Det är vi inte ensamma om här i Sverige. Utan det här är någonting som återkommer i alla länder där man försöker införa eller ta reda på barns perspektiv mer. Men sen, vad sa man då? Man prövar det här, så jag är oerhört tacksam. Det var många som ändå sa, ja men jag är öppen och prövar och jag tror inte att det går, men jag prövar. Och sen så blev det kanske så här faktiskt efteråt. Det här var en av terapeuterna som sa, man kanske tror att man utgår från barnet. Det är väl allas vår ambition. Men hur blir det sen? Det var en angenäm och lite ovan känsla. Visst försöker man annars också. Men till syvende och sist så är det ändå läraren, föräldern eller assistenten som tycker till. Eller? Det här var en som var väldigt förvånad. En annan som sa. Det barnen sa stämde med föräldrarnas uppfattning. Föräldrarna satt med i rummet. Men föräldrarna, de blev förvånade över att barnen hade sin situation så klart för sig. Jag blev själv förvånad och trodde inte att det skulle fungera med så små barn. Eller hur? Just det här med att man, det man trodde att man inte är medveten om situation som man faktiskt är i de allra flesta fall. Och vi är också rädda för att barn ska vara medvetna om sin situation. Men det visar sig att det är de. När kan vi börja fråga? Jag tyckte det var roligt det här exemplet som togs upp i morse. När jag började med det här början 90-talet, då sa man 10 år. Inte innan 10 år. Och då är barn jämförbara med vuxna. När det handlar om att minnas och berätta en historia. Men nyare forskning säger faktiskt att redan vid 4 års ålder så bidrar barn med värdefull information om sitt dagliga liv och hälsa. Alltså om det handlar om dem själva. Det måste handla om deras erfarenhet. Barn har väldigt svårt att återge saker i så låg ålder. Om man har gett dem information om någonting eller att de får titta på bilder bara. Men det de själva har varit med om, det kan barn återberätta. Ända från 4 års ålder, i stort sett jämförbart med vuxna. Och från 7 års ålder, precis som vi fick höra här på morgonen, så ser man ingen skillnad längre. Mm. Ja, ny kunskap, det var ju det som var det häftiga naturligtvis. Att det faktiskt kom ut ny kunskap över hela. Eleverna visste en massa saker som de vuxna faktiskt inte visste. Det här var ju barn som hade känt sina terapeuter i många, många, många år. För de hade ju varit inskrivna på habiliteringen sedan de var små. Och ändå så berättade de här barnen en massa saker som man faktiskt inte visste förut. Ofta handlar det om sådana saker som att man inte kan se. Sånt som har att göra med vad de kände, vad de tyckte. De kanske till exempel tyckte att det var väldigt orättvist. Att de som hade svårt att skriva ändå måste skriva lika fort som de andra när det var skrivningar till exempel. Eller en flicka som berättade när hon var på högstadiet så får man ju skåp helt plötsligt. Och att hon varje rast gick med sin nyckel och kände i varje skåp för att hitta rätt. För hon kunde inte hitta rätt skåp, hon kunde inte se någon skillnad på skåpet. Den typen av information fick man reda på som man inte visste tidigare. Jag kommer komma tillbaka till den där frågan. Men det som det handlade om, det var ju att det var sånt som var svårt att observera. Vi tror att vi vet allt, men om vi tänker efter så vet vi ju bara det vi ser och det vi har frågat. Och har vi inte frågat så vet vi nog bara det vi ser faktiskt. Och då har vi våra egna slutsatser om. Ja, det här är Robert Nyberg som har gjort den här som jag tycker är väldigt rolig. För det handlar om, jag tror att många säger, om jag frågar. Men det handlar om någonting om kommunikationsstil också då. Som den här säger då, jag är nya cashflow manager. Till en 4-åring som svarar smitta det då, förstås. Och det där med språket är ju oerhört viktigt förstås när man pratar med barn. Att det måste man ju tänka på, det måste man ju vara medveten om. Och hur frågar man då barn? Vad vet man idag, vad säger forskning? Ja, det viktiga är att vara medveten om den här ojämlika maktrelationen. Det är alltid det. Och det måste man vara medveten om och försöka liksom på något sätt kompensera för så långt som det är möjligt. Och då är det ju väldigt viktigt att det är en trygg miljö, att barnet känner sig inbjudet och att barnet verkligen känner att du är intresserad av det har att säga. Det kanske är det första. Sen när det gäller språket så är det ju omsorg att barnet ska förstå. Då är det enkla uttryck utefter barnens nivå. Så det är ju flexibilitet förstås som är det viktiga ledordet där. I och med att det är ett sånt stort spann. Det man vet nu och som man inte visste förut. Det är det här att öppna frågor är det allra bästa. Vill man ha adekvat information från barn. Och det är jag säker på att den där vittnespsykologen tog upp i morse också. Så måste man ha öppna frågor.
Förut trodde man att man gjorde det enkelt för barn genom att man sa ja- och nej-frågor, så kunde de bara svara ja eller nej. Och det har man visat att då är det absolut minst tillförlitliga. Barn vill vara snälla mot vuxna och göra det vuxna, göra dem nöjda och glada. Så de svarar ja och nej, lite hur som helst, även fast de inte har en aning. Precis som vi också gör. Öppna frågor där man berättar om sina erfarenheter. Då får man den mest adekvata och bästa informationen från barn. Och utgå från barnets praktiska erfarenheter, precis det som jag sa förut. Att det de har varit med om, det de har erfarenhet av själva, det är det som man framförallt förstås ska fråga om. Ja. Samstämmighet. Nu kommer jag till den här delen. Jag lämnar det här bedömningsinstrumentet lite grann, som bara var ett exempel på hur man kan tänka runt det. Och så går vi till samstämmigheten. Och det här är ju en bild på en mamma med sina två barn. Och så kan man kanske så på barn och vuxna förut. Att barnen var liksom precis likadana, fast lite mindre. Lite mindre vetande och lite liksom mindre av allting. Men annars var man precis likadan. Och det går ju stick i stäv med hur man ser på barn idag. Där barnens liv så att säga är en egen kultur och värt någonting i sig. Men det här är ju ändå väldigt, väldigt viktigt, för många av oss här, antar jag, jobbar i den här typen av verksamheter där vi faktiskt sätter mål, vi planerar insatser och som har med barnen att göra. Och då är det ju väldigt viktigt att veta, men hur stor är samstämmigheten mellan vuxna och barnen? Och nu tänkte jag bara att ni här ska få tänka lite innan jag går vidare och rapporterar de här resultaten. Så nu är liksom bara två och två, försöker komma på eller tänka, vad tror ni? Inom vilka områden är det som det är störst samstämmighet, där barn och föräldrar tycker ganska lika faktiskt? Och inom vilka områden är det där man faktiskt står ganska långt ifrån varandra? En minut bara, så får ni se vad det stämmer. Ja, vi får se.
var vi hamnar någonstans. Men innan jag går vidare så skulle jag också vilja ge alla en uppgift. För när jag började med det här intervjuinstrumentet som jag pratade om, så tänkte jag, men just det här, går det att fråga barn och hur frågar vi barn? Så då började jag praktisera det hemma på middagar hos alla mina vänner. Så tänkte jag, nu ska jag börja med att fråga barnen. Och hur blir det då? Jag tycker ni ska pröva. Jo, då blir det nästan alltid så här att du sitter vid middagsbordet och sen så är det ett av barnen här i olika åldrar. Och så frågar du barnen någonting, till exempel, jaha, du kommer från ishockeyträningen precis nu, hur var den? Jo, säger barnet, och så kommer föräldern in. Jo, men tänk ishockeyträningen, alltså vilken tränare de har, och så går de igång. Jaha, och så försöker man lite till då. Men hur tyckte du, vad hände idag? Det tänker man, det kan ju inte föräldrarna veta vad som hände idag precis på ishockeyträningen. Ja, det är alltid så här, svarar föräldrarna då. Och hela tiden. Och det här är ju för att vi är så engagerade i våra barn, eller hur? Vi tycker så mycket om dem, vi är så engagerade i våra barn, så vi nästan känner, men det är väldigt, väldigt svårt. För också vuxna är ovana vid att vi vänder oss direkt till barnen och pratar med dem. Så pröva själva, ska ni se, så kommer ni bli lite sådär, få en liten sådär aha-upplevelse. Är det så här svårt verkligen? Och hur kan jag göra? Mm. Ja, nu kommer det här med samstämmigheten då. Och det här är ju väldigt viktigt tycker jag, eftersom man ofta utgår faktiskt från det föräldrar eller tidigare har gjort, skulle jag vilja säga. Ända fram till nu så har man tidigare alltid utgått från det föräldrarna, lärare eller terapeuten tycker när det gäller barn. Och inom habilitering så har vi en familjecentrerad förhållningssätt. Och då utgår man ju naturligtvis från familjen, för familjen känner ju också barnet bäst. Och det är väldigt, väldigt viktigt. Men jag skulle vilja säga, i ett familjecentrerat så måste man också ta in barnets perspektiv som ett eget. Och att det är viktigt. För det är inte alltid så att vi vet precis allting om våra barn som vi tror att vi vet. Ja, men då har man, finns det en forskningsinriktning som har tittat på det här. Då är man ju intresserad av, ja, men om vi nu frågar exakt likadant, vad blir det för skillnad och vad blir det för likheter? Mm. Samstämmigheten då. Och det här, nu har jag bara några exempel från forskningen, men jag kan säga att man gör olika studier. Och de exempel jag ger, det är barn med rörelsehinder, barn med ADHD, barn med psykosociala problem. Det är ungefär samma faktiskt. Det finns några små skillnader. Jag försöker sammanfatta det lite grann. Genomgående väldigt låg samstämmighet i nästan allting. Väldigt låg samstämmighet. Och det, hur är det då? På vilket sätt är den här samstämmigheten? Jo, det är nästan alltid så att föräldrarna, de rapporterar att barnen har fler problem. Och särskilt när det gäller roller, relationer och sociala aktiviteter. Både relationer till dem själva, relationer till sina kamrater och vad de gör på fritiden. Och titta på de här sakerna så kan du säga att det är en hel del av det som man har svårt att veta någonting om egentligen. Men där rapporterar föräldrarna fler barn. Barnen har lägre livskvalitet enligt föräldrarna. Och lägre kompetens enligt föräldrarna. Det här är lite intressant om vi tittar på livskvaliteten till exempel. Där man har gjort flera studier. Och det gör man ju därför att här, man har ju livskvalitet inom området barn med funktionsnedsättningar ska jag säga. Men man har ju gjort livskvalitet på alla barn i alla länder. Och då gjorde man en stor studie nu här i Europa. 6 europeiska länder var med. Och man jämförde då barn med cerebral pares. Deras livskvalitet med barn i allmänhet i de länderna då, som man hade jämförelsesiffror. Och då kom man fram till, vilket man brukar komma fram till faktiskt, att barnen skattade sig, hade lika hög livskvalitet som barn i allmänhet hade i det landet. Om man frågade barnen. Frågar man däremot föräldrarna, då har barnen lägre livskvalitet än barnen. På i stort sett alla frågor. Och det man frågar om då, det är såna här saker som autonomi, relation med föräldrar, socialt stöd, vänner, skolmiljö, ekonomiska tillgångar och social acceptans. Och det roliga med den här studien tyckte jag, det enda området där barnen skattade lägre livskvalitet än föräldrarna, det var på den här ekonomiska tillgångar. Men annars så skattade barnen lägre. Mm. Ja, nu fick ni inte se referenserna, men de finns som ni är intresserade av. Om man tittar på den här samstämmigheten då, hur ser den ut? Det är lägst samstämmighet när det gäller känslor, relationer, kamrater. Där står föräldrar och barn längst ifrån varandra. Men det är bättre samstämmighet när det gäller frågor av mer objektiv karaktär. Till exempel stöd, har du assistans eller inte? Där svarar ungefär föräldrar och barn likadant. Alltså sånt som bägge två kan se.
Och det är störst skillnad åt bägge hållen när det gäller kamratkontakter. Där finns det inte så att föräldrarna skattar lägre eller barnen, utan det är helt, man håller inte med varandra överhuvudtaget skulle jag vilja säga. Jag tar upp den här studien för den här är ganska rolig tycker jag. Den här referensen under, men det finns liknande. Och det här är, man har undersökt 250 barn, 11-18 år som hade psykosociala problem. Och det som är roligt med den här, det är det att de sen frågade både föräldrar och barn vad de trodde om varandras svar. Och att de försökte ta reda på varför det var skillnad mellan föräldrarna och barnen. Men tittar vi här på kamratkontakter till exempel, så var det som så att när föräldrarna, när ungdomarna sa att de hade svårighet med vänner, när ungdomarna tyckte det själva, då var det bara mellan 10-40% av föräldrarna som höll med. Och när föräldrarna sa att deras barn hade problem i vänskapsrelationer, då var det bara ungefär 10% av ungdomarna som höll med. Så att, ja, det fanns ingen ordning åt något håll när det gällde det. Orsaker till skillnaden då? Ja, både barnen och vuxna var ganska säkra på att det skulle vara hög samstämmighet. Barnen trodde absolut att föräldrarna visste ungefär, skulle svara som dem. Och föräldrarna var ganska säkra på att de skulle svara ungefär som barnen. Fast det gjorde de inte. Och då försökte man ta reda på varför blir det så här då? Och då var det ju det, hur man uppfattar frågan. Man uppfattade frågan lite olika, vissa frågor. Man pratade om barns föräldrar, så tänkte mamman på hennes nya man och barnet kanske tänkte på sin biologiska pappa. Ja, när man pratade om man hade problem med relationer eller så, till exempel. Men det var också det att faktiskt föräldrarna inte visste så mycket om barns beteenden och uppförande på andra ställen, så att säga, än där de själva var. De visste inte så mycket om det egentligen. De gissade ganska mycket utifrån hur barnen var i hemmet. Så tänkte de att de var på ett annat sätt borta också. Och sen också att man hade olika trösklar för vad som uppfattades problematiskt. Att ungdomarna kunde vara medvetna om att jo, men det är så att det är lite problem med skolan. Men man tyckte inte att det var ett sånt stort problem som föräldrarna tyckte då. Men sen, som jag tyckte också var spännande i just den här undersökningen, det var det att man kan tro då att ja, men vem är mest, så att säga, ja, vem ligger mest verkligheten? Det är ju väldigt svårt att veta, för vi kan ju aldrig veta vem som har rätt, så att säga. Men då hade man en sån fråga, och det handlade om juridiska förseelser. Alltså när de här ungdomarna hade kommit i kontakt med polisen, så att polisen hade skrivit hem till föräldrarna, eller läraren hade liksom skrivit hem. Alltså någonting som både föräldrar och barn måste veta om, så att säga. Rent faktiska saker. Och då visade det sig att 50% föräldrarna rapporterade 50% lägre sådana juridiska förseelser än vad barnen gjorde. Och det var barnen som var närmast verkligheten i det här. Ja. Här tänker jag ta upp bara det här med mål för träning. För det är oerhört viktigt, eller hur? Vilka mål man har och att man liksom tycker kanske något sådär lika om det, precis som den här filmen visade från början. Och då har man tittat, det är en ny studie som inte är publicerad än, men det är Vråland Krumlinde som har gjort den här. Och då har man tittat på mål, först har man tittat på kompetensen, föräldrarna skattade barnets kompetens lägre än barnen, precis som i alla andra undersökningar. Och sen tittar man på målen. Och då kunde man se att barns mål, alltså det var ett fåtal mål som var identiska med föräldrarna, nästan inga faktiskt var det. Det var 60% som hade ett enda mål av 4-5 identiska med föräldrarna. De flesta hade alltså inte något mål överhuvudtaget identiskt med föräldrarna för träningen som utgick. Man tittade också på barnens mål om de var stabila över tid. Så man liksom tog in barnen igen några veckor senare och så gjorde man samma sak. Och då visade det sig att de var väldigt stabila över tid. De flesta barn hade 2-3 mål som de hade haft vid första tillfället också vid andra tillfället. Det var samma sak. Ja, så tittar de på, men vad är det för mål som man sätter då som barn och föräldrar? Och då var det ju en tydlig skillnad. Att barnens mål handlade framförallt om fritidsaktiviteter. Jag vill kunna vara med när de andra badar, till exempel i badet. Jag vill kunna cykla bättre. Jag vill alltså någonting som handlade om fritidsaktiviteter. Medan föräldrarna mycket, mycket större omfattning hade alltså barnets personliga vård. Att de ville att barnen skulle knyta skorna eller äta bättre. Men också när det gällde beteenden och förmågor. Att det fanns inte egentligen kopplat just till det här, men man vill ju ändå att barnen skulle gå bättre eller se bättre eller något sånt då. Någon sån mål hade inte barnen själva. Ganska stor skillnad alltså mellan målen, ganska stor skillnad hur man tittar på kompetensen. Så tittar man på samband då, men hänger ihop på något sätt, kan vi se något samband? Nej,
Alltså det är väldigt dåligt med det. Det spelar ingen roll om det är en flicka eller pojke. Det är lika dålig samstämmighet. Det spelar ingen roll om barnets ålder. Det är lika dålig samstämmighet på låg, unga barn som lite äldre barn. Funktionsnedsättning spelar ingen roll. Inte graden av funktionsnedsättning spelar ingen roll heller. Föräldrars utbildning och ekonomi spelar ingen roll. Det påverkar inte graden av samstämmighet. Men däremot så påverkar föräldrar med egen hög stressnivå. De rapporterar lägre livskvalitet för sina barn. Och sen kan man också säga att barn med smärta rapporterar lägre livskvalitet än föräldrarna. Och det är ju ganska, det är också genomgående många studier. Slutsats. Oj. Barn vet andra saker än vuxna. Och vad vet de då? Och de vet sitt perspektiv på saker och ting, sitt sätt att se. De vet vad de känner. De vet, känner sin egen förmåga. De vet vad de har varit med om. Och de vet mycket om sina kamratrelationer. Och de vet vad de prioriterar. Och de vet vad de inte vill. Och det här är sista bilden nu. Och då är det någon typ av slutsats då. För det här handlar ju om någon slutsats. Och slutsatsen är väl, kan man väl säga, att om man inte tar med barnens erfarenhet i det vad det nu är man arbetar med, så är informationen bristfällig skulle jag vilja säga. Så man har bara en sida av saken. Det blir väldigt svårt att sätta mål. Det blir väldigt svårt att göra adekvata insatser. Och barnen, om de är med, så får de ju också träning i beslutsfattande. De får ju också möjlighet att träna på det som gör att man blir en bra vuxen, eller hur? Var med och fatta beslut, var med och vara delaktig. Det stärker också självkänslan. Så då skulle jag liksom vilja säga att mitt budskap är att vid planering av insatser, vid lärande, vid allt förändringsarbete, alla här kanske håller på med någon typ av förändringsarbete på något sätt, så måste barn, liksom vuxna, vara motiverade för att nå en förändring. Och för att vara motiverad så måste det kanske springa ur ens egna erfarenheter och någonting som man själv prioriterar. Ja, det var allt vad jag hade.